Rodrigo Pessoa är son till, ska vi kalla honom hockeylegenden Nelson Pessoa, som har ridit under ett par decennier och som nu har stall i Bryssel och tränar de flesta i världseliten. Här är hans son. Mycket, mycket duktig och mycket, mycket lovande. Och han rider Rose Garden och han har vunnit en klass här redan med den här hästen här under helgen. Stilbegåvning, riktigt som pappan. Rider lika vackert. Kanske pappa är lite nättare. Rodrigo är ju längre, bra mycket längre än sin pappa. Så att han kanske inte kan rida på exakt lika samma sätt som Nelson. Och den här hästen slog han ju Peter med då. Peter ledde ju länge klassen på Robin Zeta. Och så kom han in som sista ryttare och slog Peter. Men han har redan fått fyra fel, så idag blir det ingen World Cup-vinst. Han är väl beroende av att få lite poäng då för att kunna komma till final i Genève. Han är en av dem på listan som definitivt behöver ett par poäng idag för att vara säker på sin plats i Genève. Men håller han sina fyra fel här så kan det ju då bli en del poäng om det inte blir några mer nollor. Viktigt för honom nu. Det kan vara en biljett till Genève om det håller. Och det gör det. Ja, det ser man hur noga han är. Han rider till och med på åtta galopp från fram och det är inte för mycket, men för säkerhets skull så ska jag ha full kontroll. Det var lite slarvigt i nedslaget han fick. Han löste alla svårigheter på banan. Men fick alltså ett nedslag alldeles i början som vi ser här. Alla nedslag är väl onödiga, men det där var ju lite slarvigt. Ja, lite slarvigt placerat.